Grattis Patrik till 3 poäng. Tack. Anders. Din syn på matchen? Min syn? Ja, jag tycker vi börjar matchen bra första perioden. Vi håller igång pucken bra, vi spelar. Som vi ska tycker jag, det är fullt okej. Okay, med tanke på att vi har första och andra centern borta tycker jag de yngre som var med idag gör det bra. Våga spela ishockey. Sen har vi väl läget att göra 2-0 den andra perioden när vi blir utvisade istället. Och då är jag besviken på att vi tappar lite fokus. Mora får göra billigt 1-1 i sitt powerplay. Och 2-1 strax efter. Och sen tycker jag andra perioden är dålig från vår sida efter det. Sen kommer vi in i tredje och ska försöka göra en forcering för att få 2-2. Helt okej. Okay. Händer väl inte allt för mycket, men vi är ändå där och försöker riktigt. Och sen gör vi ett otroligt onödigt misstag som Mora får göra 3-1 på. Och sen tycker jag att energin försvinner. That's it. Patrik? Ja, första perioden är väl motsatsen. Vi startade lite halvknackigt tycker jag första. Och sen andra går ut i en fantastiskt bra period. Och sen går vi ut i tredje och fortsätter tugga på och gör jättebra tycker jag. Anders, ni går ju mot negativt val nu. Hur förbereder du laget för det? Ja, det är ju lite grann naturligtvis där. Mentalt, det är svårt att utvärdera det, men några är ju där naturligtvis. Ja. Vilket jag förstår, fast jag tror det blir så omedvetet hos vissa spelare och sådär. Men vi kommer vara förberedda och vi ska spela klart den här serien först och sen kommer vi dra igång förberedelserna för kvalet. Ni har tittat över, vad ska jag säga, motståndarna i... Har ni kartlagt dem då? Ja, de två lag som är klara. Sen får man vänta lite till och se vilka som går vidare från under någon gång som pågår nu. Mm. Ni då, Patrik? Hur gör ni? Eller kanske inte det jag ska fråga. Nej, jag blev ganska blixtinkallad där. Jag har dålig koll där. Ja, precis. Anders, är det någon du vill prisa annars i ditt lag då? Nej, jag tycker faktiskt att det är ganska jämnt skägg idag. Mm. Jag tycker faktiskt att det är en bra arbetsinsats, men jag tycker det är ingen som höjer sig riktigt över mängden faktiskt. Hur då? Stort sett hela laget. Jag tycker Karlqvist som börjar som 13 får sig på sidan och gör 6 minuter och går in i 2 mål. Det är helt fantastiskt. Med en sniper går in och visar idag. Även den unga killen som kommer upp, Kevin Jorgas Hansson, som gör sin första match. Går in och gör ett jättebra jobb. Rasmus Koskinen också. Sen är formationen, Polistrom i... Fonataro, Karlqvist och Kevin också där ibland. Går in och gör en jättebra match, skapar mycket chanser framåt. Sen måste vi alls se en Johansson, Weim och Williot Hestio. I stort sett hela laget gör en kanon match. Frågor? Första gången i båset. Arlandstränare. Ja. Nej, det var underbart. Det är kul att få med igen. Det var ju en annan med lite folk. Mora nytt mölle på, var det 5 raka kort så kom hit, ni, du och Mattias in va? Och Jeremy kanske inte behöver vara med mer. Ja, det är ju Pers förtjänst här. Det är ett spännande piano nu. Bara gå in och köra. Är det så? Men de två är så självspelande. Det var ju för förra matchen. Ja, men här hemma. Här hemma tänker jag. Flera ja, frågor. Ante, Kalle Olofsson och Strid, då är det deras första match. Ja. Deras insats. Absolut, de gjorde det bra. De var precis som alla andra. Jag tycker att de gjorde det bra. Absolut. Det var kul att se dem. Det är ett bra kvitto vi fick där. Att de är fullt roliga att komma in och spela. Flera frågor? Icke, då tackar vi. Tack.